Sådär, hjärtligt välkommen till SPJ Sweden och nu kommer fortsättningen på byggandet av Emin Muil-bordet. Och framför er så har jag GV-träd och de här grundmålat i svart och sen så har jag tagit Mechanicus Grey och Null Oil och sen Dawnstone och sen Administratum Grey och drybrushat upp det. Enkelt och snabbt går det och sen så har jag använt flock från Woodland Scenix Burnt Grass. Så jag ska tajmat med resten av terrängen. Nu återstår det att sätta på lite grönska på det här. Det man vill ha det är egentligen de här bitarna som är lite fluffiga. Så det ser ut som lövverk. Tar man bara av dem och lägger dem på knippen. Ju större desto bättre. Så det täcker ordentligt. Så där har jag plockat i ordning lite mossa. Och inte så jättemycket mossa faktiskt. Men de här träden kan ju faktiskt vara lite slitna. När de är så nära Mordor. Sen så duttar man på. Och den här hobbitecken är ju som ni ser väldigt tjock. Ja. Så trycker man bara på det här. Sådär. Så kommer de här träden vara lite. Oops. Lite ömtåliga förstås, men det är inte heller hela världen om mossan skavs av lite grann. Jag får lite på de här träden. Upp, där var en liten hansna på en sån här. Så här blev det här trädet. Så. Då var det färdigt till nästa träd. Nu ser jag lite. Jag stoppar in lite mer mossa här. I. Så. Det var första trädet. Nu har jag limmat på. Mossa på träden. Som ni ser så får man väldigt lätt fyllighet. Man kan ju ta mer av mossa. I och för sig. Det som är viktigt är att man ser de här små propparna ser faktiskt ut som mossa. Man kanske inte lägger märke till det direkt, men får man för grova sådana så syns det ganska väl. Det är också mixmossa på den här basen. Det här är ett enkelt sätt att göra lite fylligare träd. Så, det här är den ena plattan där jag tänker att det ska vara lite grönare träd. Sen så har jag spart de här träden för en annan platta. Just för att det ska vara lite mer